Jo, wenn wir etwas gejagt. Grand Kleert. Man måste tänka. Haha, det funkade. Fan, grym jag är. Nu kommer jag säkert få en smäll på käften igen när jag går ut här. Nej. Skakade och låter jag då. Jo, jag fick en smäll på käften. Jag fick två smällar på käften. What the fuck var det där för jävla subba? Ja, det kan vi testa. Nahahaha! Känner mig så smart. Kommer inte längre än en bilborg. Ja, men grejen varför jag inte vågar. Här var det mörkt. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. Så mycket bättre. Men det vill jag bättre tillsammans. That is. Stay close. Be careful not to stray. Så kanske. Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Alltså, jag gillar inte när det står fiender, för jag har inga vapen. Skaffa vapen då. Nej. Skaffa vapen. För det kom liksom en person och liksom bara, hallå! Och det är liksom bara, måste man sätta sig ner och släcka. It will drain your sanity. Wow. Jag tyckte den inte om. Nej, just min skärm. Nej, öppna dörren och sedan. Har vi lite olja där? Tackar. Det droppar grann sörja från taket. June 22, 1839. I found my journal. Coolt. Increase your health. Men dörren öppnas lite konstigt också. Bara sådär.
Men det var det, ja. Tinnboks. Ilmar? Ja? Är det du som låter? Eller är det Soka? Typ, jag låter vad det eller vadå? Vad som är skrapande ljud eller är det spelet? Nej, jag vet inte. Jag hänger ju spelet. Ja, jag antar att ingen av er har skrapande ljud. Nej, det är nog du som ska bli skrämd eller någonting snart. Jag blev också skrämd. Men jag tänkte väl det var en ganska irriterande ljud så. Olja har jag inte mycket. En olja till. Så. Jag kan ju lägga på den. Så. Sanity punkt punkt punkt. Ja, men... det är bra eller dåligt? Det är jävligt dåligt. Okej. Kanske ska jag gå runt med lampan lite. Ja, tinderbox. Nej! Jag tar springen tillbaka här vår livet. Den eller vad? Nu reklarerar jag krig med Grekland. Åh nej, så får jag inte gå tillbaka, vad jobbiga de är! Det är svenskar som jag också vill, så vi kan säkert klicka och vara med och skälla på. Ja. Är det ett indiespel eller? Indieskräckspel. Så jäkla indie, det är ju ganska skak. Ja, det har fall blivit lite bättre på sanityn i alla fall. Jag har inte mycket olja kvar, jag vet inte vad jag ska göra. Här var en dörr ju. Som är blockerad. Nej, fan vad smart han är. Dörren blockerad, måste hitta en annan väg in. Attans! Några omgångar också, den är så jävla god. Seriöst, ge mig olja. Nej, jag får spara lite på olja där nu. Of June, 1839. I feel the need. Yesterday, Smith eased my mind. Bank, ska vi bygga mycket? One workshop. It takes cooking. Alltså, han är så rädd att det är jobbigt att sikta. Okej. Liksom... Man slutar röra på musen så fortsätter den en bra bit efteråt, liksom. Som har typ en mouse-acceleration 2000 eller någonting sånt. Får lysa upp rummet lite. Kanske han... Men herregud! Kom igen. Han stängde dörren, vad är det man rädd för? Oj.
Var jag närmast Grekland? Var jag närmast Grekland? Vad fan var det där för jävla... Snabba reaktioner, de är inte kul. Vad spelar du? Tron. Va? What? Jag vet det. Ja, jag dör det. Va? Ja, jag också vet vilken spel då. Så ja. Nu är jag inte lika rädd längre. Jajk! Jag har ingen olja kvar. Typ. Nej, min olja tar slut så orkar inte jag spela. Jag orkar verkligen inte springa runt och leta vad det är jag ska göra. Nej, jag fick inte springa tillbaka. Nej, jag tog oljan slut. Undrar min gud kan reagera om jag ser en fin. Det här skrapande ljudet alltså, det är så irriterande. Nej. Save and exit.